Det här är långa farbron. Han är så lång så han kan kliva över både berg och hus. Långa farbron har många vänner. En del bor bland träden, nästan uppe i himlen. Alla fåglar tycker om långa farbrons hatt. Långa farbron har en bästa vän också. Hon heter Lilla Anna. Här är Lilla Annas hus. I Annas hus får inte långa farbron plats så bra. I huset finns ett kök, ett badrum, ett vardagsrum, ett sovrum där Annas mamma och pappa brukar sova, och så Annas rum. Vem är det som ligger där och snusar i Annas säng? Jo, det är ju Anna. Nu vaknar hon. Åh, vad hon sträcker på sig. En arm och en arm till. Ett ben och ett ben till. Så upp med ett skutt. Annas mamma och pappa är på jobbet. Anna gör lite gymnastik. Hon studsar som en boll och smyger som ett troll och skjuter rygg som en katt. Gör så du med. Studsa som en boll. Smyg som ett troll. Skjut rygg som en katt. Och säg miau. En gång till. Miau. Så sätter sig katten tyst ner. Sen borstar Anna tänderna. I Annas rum finns många saker. Nu ska vi se om vi kan hitta alla Annas saker. Anna har en boll. Vadå? Uppe på hyllan ligger Annas boll. Anna har en nalle. Var då? Uppe på stolen sitter Annas nalle. Anna har en bok. Var då? På kudden ligger Annas bok. Anna har en mugg. Var då? Uppe på bordet står Annas mugg. Anna har en docka. Var då? På en liten traktor sitter Annas docka. Anna har en kam. Var då? I fickan ligger Annas kam. Anna har en blomma. Var då? I fönstret står Annas blomma. Anna har en mössa. Var då? Uppe på kroken hänger Annas mössa. Just idag vill Anna skoja med sin mamma. Anna flyttar bollen och nallen och boken. Var är nallen? Jo, Annas nalle sitter på hyllan. Var är Annas bok? Annas bok ligger under sängen. Var är Annas boll?
Jo, Annas boll ligger. Under stolen. Sen flyttar Anna pottan och blomman och kammen. Var är Annas kam? Jo, Annas kam ligger på stolen. Var är Annas potta? Jo, Annas potta står i fönstret. Var är Annas blomma? Jo, Annas blomma finns i fickan. Sen flyttar Anna mössan, muggen och dockan. Var är Annas mugg? Jo, Annas mugg hänger på kroken. Var är Annas mössa? Jo, Annas mössa sitter på Annas huvud. Och var är Annas docka då? Jo, Annas docka ligger i Annas säng. Anna är lite trött av allt flyttande. Anna har en sovfilt. Var är Annas sovfilt? Anna letar. Annas sovfilt är borta. Men där i sängen, under kudden, ligger Annas sovfilt. Nu kan Anna gå och lägga sig. När Annas mamma kommer in säger hon: var är Anna? Dockan ligger ju i Annas säng och sover. Anna ligger under sängen och läser. Och sovfilten är med. Kommer du ihåg lilla Anna? Flickan med det runda ansiktet och det raka svarta håret. Hon som alltid brukar ha orange-randig klänning på sig. Lilla Anna har en vän som heter Långa Farbron. Han har ett trolleritithål som man kan titta genom och se fantastiska saker långt, långt borta. Ibland växer trolleritithålet och blir stort som en simbassäng. Ibland blir trolleritithålet till en badring och ibland till en liten fingring. Trolleritithålet kan skoja och trolla också. Och ibland trollar det fram roliga saker åt Långa Farbron och Anna. En dag när Långa Farbron sitter under ett träd i Annas trädgård och sover, då känner han hur det rör sig i hans stora ficka. Långa Farbron blir rädd. Anna, kom och hjälp! Skriker han. Det är någon i min ficka! Anna skyndar sig till Långa Farbron och tar upp det som rör sig ur fickan. Äsch, det är ju bara en sköldpadda, säger hon och går in i huset med den. Den får bo i min bokhylla. Här är sköldpaddans hus. Då skriker Långa Farbron. Anna, kom och hjälp! Det rör sig mera i min ficka. Äsch, det är ju bara en snok. Den får bo i min papperskorg. Här är snokens hus. Anna, kom och hjälp! Det flaxar i min ficka! Äsch,
Det är ju bara en fågel. Den får bo uppe i min lampskärm. Här är fågelns bo. Oj, nu skriker han igen, långa farbror. Anna, kom och hjälp! Det killar i min ficka! Det är ju bara en fladdermus, säger Anna. Den får hänga i gardinen. Här får fladdermusen bo. Anna, kom och hjälp! Mera djur i fickan! Äsch, det där det är ju bara en fjäril. Men fjärilen ville bara flyga bort. Den slipper bo hos mig, säger Anna. Anna, kom och hjälp! Det bara bråkar och bråkar och bråkar i min ficka! Äsch, det är inget farligt. Det är ju bara en rund gris. Den får bo under min säng. Här är grisens stia. Långa farbror, han bara ropar på Anna. Anna, kom och hjälp! Det krafsar i min ficka! Då blir Anna lite förvånad. För det är faktiskt en alldeles grön krokodil. Den får bo i min badbalja. Här är din varma sjökrokodil, säger Anna. Anna, kom och hjälp! Nu fnyser det i min ficka. Fjutt, fjutt, säger det. Äsch, det är bara en igelkott. Den får bo i garderoben. Här är igelkottens hus. Anna, kom och hjälp! Vad tror du det är i min ficka? Hör, nu piper det! Äsch, det är bara en liten and. Den får bo i byrålådan. Här är andens bo. Anna, skynda dig och kom och hjälp! Nu plaskar det i min ficka! Äsch, det är ju bara en fisk. Den får bo i min kakburk, säger Anna. Och släpper ner fisken i kakburken som är full av vatten och växter. Det här är fiskens akvarium. Då ropar långa farbror glad. Anna, nu är nog fickan tom. Men Anna känner att det är fel. Fickan är visst inte tom. Här finns en blomkruka med en liten mask i. Masken får bo i krukan på mitt bord, säger Anna. Nu är det mycket saker och många som bor i Annas rum. Du, långa farbror, säger Anna. Nu är det fullt i mitt hus. Jag får inte plats. Kom och hjälp. Vi måste bygga ett nytt hus åt mig. Så bygger långa farbror och Anna ett nytt litet Anna-hus med golv och fönster och dörr och tak. Och sen flyttar långa farbror ut alla djuren i trädgården igen. För där vill de gärna bo. Idag har lilla Anna fått in nästan hela långa farbror i huset. Det är mycket trångt. Nu ska vi leka, säger Anna. Nu vill jag vara stor och du får bli liten.